Hej och välkomna till en ny video med mig, Pistafan, lifestyle-bloggaren som jag är. Så är det dags att testa att göra en blackface som alla andra. Eller inte blackface, vad heter det? Blackhead menar jag. Jag köpte den här på Dollar Store för 10 spänn. Måste vara legit shit om den är så billig, tänkte jag. Så vi ska köpa den. Eller jag har köpt menar jag. Och jag ska utsätta även Evelyn för att ta på sig detta härliga blackhead peel off facial mask skin grej. Det står att man ska prova att sätta den på sin kropp lite grann och så typ vänta 24 timmar för att se om man får en allergisk reaktion. Jag tror att my body is ready för den här tormentet, så att jag kommer skippa det steget. Jag uppmanar er alla att inte skippa det steget annars. Yay, Evelyn är med mig! Vill du vara blackface? Blackhead! Nej, jag vill få bort mina blackheads. Det är blackhead peel-off. Jaha! Men är den inte svart då? Ja, men det är bara färgen den är. Det bara råkar vara svart färg också. Ja, du har blackheads. Det är ju, vad heter det på svenska? Svart. Porer. Svarta porer. Jag tänkte säga sponsorer. Tack! Du, hela ansiktet är fullt av sponsorer. Vi måste ta bort dem. Clean your face like you normally do. Vilket jag inte gör. Inte heller. Never. Så... apply an even layer thicker at edges on your face. Det här gör jätteont. Du vet vad? Frågan är. Eller jag menar vad? Vad är bäst? Blackhead peel off eller Nutella? Oh, nej. Eller ketchup. Wait for 15 till 20 och låt den torka completely. Gently peel off from the edges. Ja, då går man och tvättar ansiktet först. Det skulle kanske behöva en sax typ. Den luktar gott. Oj, det trodde jag inte. Jag tror den skulle lukta kol typ. Typ barbecue. Tänk om den luktar barbecuesås. Jag har fått lite på fingern. Jag ska gå och tvätta mitt ansikte. Så, jag har spolat av facet också. Yo yo bitches. Nu kör vi. Blackhead peel off facial mask. Det är vad vi har i vår ansikte. Fortfarande typ sex. Nej, det behöver man inte. Du öppnar på fel håll. På undersidan så finns det en sån här. Jag öppnar på fel sida. Undrar om det här kommer hamna överallt nu. Kanske. Hur gör man? Ska man så här smeta ut? Man ska smeta ut ett jämnt lag. Oh my god, vad mörkt och svart det är. Det är så svart. Åh, shit, det ringer ner. Kanske skulle ha någon form av handduk eller någonting. Handduk eller någonting. Och en spegel kanske. Oj. Det ser gott ut. Det ser farligt gott ut. Vänta, jag hämtar en. Min näsa kommer behöva, vet jag. Jag har märkt att jag har ganska mycket blackheads på sistone. Okej, det luktar lim nu. Nu luktar det inte gott längre. Jag ska akta mig, jag har fått en finne, så jag vill nog inte ta den på en finne riktigt. Jag ska försöka akta mig för den. Oh shit! Staffan, hur kan du... Nej, du har den på tröjan! Det står att man inte ska ha det på tyg. Oj då, jag har en svart tröja på mig så det är lugnt. Allt mitt låg i botten och därför, jag var en sån som tryckte ner allt till botten innan jag öppnade. Åh nej, det är jätteklibbigt. Det svider i mina ögon. Det står att man ska testa det så på en liten fläck. Oj då. I, typ, och sen så ska man använda det dagen efter typ om det är... Jag lovar, jag kommer få en allergisk reaktion. Jag har jättekänslig hud. Du sa att man inte ska använda det om man har känslig hud. Well, shit. Man kan göra värsta Batman med det. Jag tänker nog inte göra mer än så här. Jag vågar inte. Jag vet att min näsa har jävla mycket problem alltså. Ni får vara med spegeln. Det luktar jättestarkt. Det här var så jävla dum idé. Kostar bara 10 spänn. Det är billigt. Det är typ, svider ju typ. Vet du vad det luktar? Nej. Det luktar alkohol. Ja. Vill du veta ingredienserna? Va? Det är tre sorters alkohol i. Det är typ bara alkohol. Fan, det ser ut som... Vad heter den svarta i Spider-Man? Venom. Ja, Venom. Så det ser ut som han har kommit hit. Konsistensen är som Nutella dock. Och typ sädat över hela jävla... Den här påsen. Ja, nu förstår jag vad jag menar. Shit. Alltså... Jag ångrar mig. Jag med. Så jävla kul. Kolla, det här är mitt finger. Det ser ut som jag har så här doppat den i latex. Jag tror ni blir bra, eller? Jag ska ta pannan också.
Varför gör jag det? Alltså, I'm a lifestyle vlogger. I need to do this kind of videos because everybody does this kind of videos. Det känns som alla andra som gör detta går det mycket smidigare för. Jag känner mig som en superskurk. Eller en sån här. Vad heter den här filmen med Jack Black där han typ är så här. Nacho Libre. Ja. El Nacho Libre. Så känner jag mig. Jag har inte sett den. Jag har inte heller sett. Jag gillar ju inte Jack Black så mycket. Jag älskar Jack Black. Oj. Det var lite skäggig. Det var så inte skulle göra. Nej, men nu är det nice, vet du. Nu ska detta få stelna i 15-20 minuter. Så ses vi om en liten stund. Ska jag ta tvätta min arm. Lite grann. Alltså, det stramar i hela ansiktet. Fast på ett skönt sätt, tycker jag. Jag tycker det kittlas jättemycket. Du vet när man håller fingret typ precis där. Och det bara så ilar i näsan, typ. Och jag kan inte gapa så här. För då kommer det här rip, liksom. Dags att peel it off då. Oh my god. Ah. Får se hur skönt det är. Det är jätteskönt. Det låter som fan. Man ser skit. Det är fullt med massa små skit på. Gud vad äckligt. Ja, det är äckligt. Jävlar. Popcorn över hela stället. Jag väntar tills du är klar för min är inte riktigt torr än. Ja, det låter skönt. Något som du river bort klisterlappen från en ny mobiltelefon. Eller någonting sånt. Jag gissar på några röda ögon och tårar. Jag är inte taggad. Shit, du får fan nästan bort allting ju. Alltså jag har så svårt att titta på sådana här grejer vanligtvis. Jag är ju lifestyle blogger. Jag vet hur man gör. Nominera det. I årets beauty. Årets collab. Ska man bara slita av den? Var gör det ondast? Åh, där gick det inte ens av helt ju. Här gör det ganska ont. Det känns att ha ditt ansikte bara hängande här. Vi kan lägga tillbaka. Äckligt låter. Vill man vara fin så får man lida pin. Jag vet inte om det är bra att dra snabbt eller liksom så här, för att det är större chans att det liksom att den går. Den där lilla. Jag tänker att om man drar snabbt, det blir nästan som man vaxar då. Ja, ska vi dra snabbt för dig kanske? Nej. Ja, med hela... Aj! Nej! Okej, det var inte så farligt. Vad satisfying, det känns på näsan. Oh my god. Nu gråter jag lite. Jag är lite känslig för smärta. På näsan just. Det är typ skönt. Men nej, det är inte där. Det där verkar inte helt så stenat. Nej, vilket är bra bort med det. Men ja, jag ger den här face peel-offen. Du har inte sett resultatet i spegeln. Gå och kolla i spegeln. Kolla på alla dina... Jag tror 5 av 5 möjliga. Liksom 100 poäng. 100 poäng alla dagar. Men ja, om ni tyckte om den här videon. Och vill se att jag gör ännu mer sådana lifestyle-grejer. Skriv gärna en kommentar. Lämna en like. Det är lite häftigt. Ska man tatuera in så här lite svarta flakes på sitt ansikte? Nej, kanske inte. Är du nöjd med ditt resultat? Jag ser liksom det som är i porerna som den som drar ut. Det liksom sticker ut ur min näsa. Så det är jävligt äckligt just nu. Och det hann inte torka bra för jag såg lite för mycket. För jag tänkte det är lättare att ta bort om det är mer, tänkte jag. Men fett ovärt. Du ser lite ut som en... Kläm era finnar! Du ser lite mer ut som en kissekatt nu.
final words om den här härliga ansiktsmasken. Man känner sig typ lite fet och konstig i ansiktet efter man har använt den. Jag skulle inte rekommendera någon att använda den. Nej, vad billig. Ja, men jag vet inte om det är värt för det. Men om du gillar ansiktsmasker kanske det är en grej för dig. Det är inte en grej för mig i alla fall. Jag tyckte inte jag kände så någon skillnad direkt på ansiktet före och efter. Kanske att typ lite bös försvann. Men... Du har kvar fortfarande i ansiktet. Från typ tvätta ansiktet liksom med vanlig vatten så blir allting bra. I alla fall, det här är Evelyn. Evelyn har en YouTube-kanal. Peka på mitt ansikte! Om ni klickar på hennes face så kommer ni till hennes. Och klickar ni på mitt face så blir ni prenumeranter här på min kanal. Gud vad härligt att ni var här och tittade och allting sånt. Vill ni se en video till? Ja, klicka här. Ja, den har varit framme nu i några sekunder. Så att, det är bra.